Jag tar C och ska trycka sen mot barackerna. Jag ska ta C. Ska du ta C? Vad ska jag trycka? Barackerna eller mitten. Vänster tror jag. Bara spring med perfekt. Vad ni än gör, spring, ni två springer tillsammans just nu. Mm. Scary, Daniel. Ja, man vet inte var de kommer någonstans. Nej, inte jag heller. Läskig musik i bakgrunden också. Mm. Jag kan skjuta sönder baracken. De har inte börjat kappa ben. Jag spottar någon i baracken, tror jag. Nej, han är längst till höger. En i baracken också. Jag trycker mot baracken. Han är skadad. Ja, ah, han fick mig. En är på catwalk. En är på catwalk, ja. Och en var långt borta. Jag spottar en vid baracken. Du kan spana på mig. En är på bron. Tjena, han är på bron. Kolla kvar den. Han på bron bailar ner. Trycker ut mot den. Okej. Det är en här hos oss. Den kommer till höger. Nej, jag dog. Det kommer en till där lagom. Jag spottar den mer. Bra, ni dog. Där uppe i baracken. Ja, de är uppe längs den där. Två på bron. Jag pushar deployment tillbaka dit. Ja, det kommer en nu pusha på höger sida. Jag fick inte MCAT-walk, jag tog. De kör AIK. Bra, Daniel. Catwalken fortfarande, tror jag. Nej, ni får inte, det tar lite för lång tid om ni ska spåna där. Ni kan inte spåna sen. Fan, är ni nära på C alltså? Vad igen då? Han har gått igenom barackerna typ. Jag står på den kropp nu. Ja, en uppe i baracken. Borta på vägen. De är på C alltså. De är på C. De kappar C. Han fick. Spåna in. Ja, jag dog också. Ska vi spåna C eller? Ja. Ska jag försöka hitta han? Han kommer ju ta sig upp nu från B med. Ingen aning om han är på C. Han är inte på C längre. Jo, han håller emot C. Han är säkert nere. Fan, de såg mig här ute. Kan man vara nere? Ja, men inte kappa dock. Men han, det är något som ska hålla emot. Nej, nu håller de inte emot längre. Han ligger vid flaggan. Han ligger vid flaggan i busken liksom. Gör, bra. Pressa gärna. Vi får akta från höger alltså. Måste trycka dem lite mer. Vi kan få ut dem på bron. Få ut dem på bron allihopa nu. Sen vi kan få ut dem. De är långt ute på höger nu. Jag fick en vid bron. De skjuter från barackerna. Bara. Jag är runt den. Två långt borta till höger också. Ja, det är två borta och leker. Han siktar mot mig i barackerna. Är han under eller? Ja, det är han. Han är under. Alltså, en barack där. Det är en, vi flaggar inte ner. Han skjuter igenom. Ser de kapen eller? Han är typ med bilen där. Det är han uppe som skjuter. En bomb. Han kommer i baracken. Han såg min kropp. Fick han. Det är fler ner i flaggan. Vad var han? Va? Vid flaggan. Ja, de är med här. Hallå, vi måste trycka de av kanterna allihopa, tror jag. Bara stå in i baracken eller? De var rätt svaga där. Vi ska ta dem därifrån. Ja. Ja, det kommer en i trappan. Få mig. Så. Ja, han kommer i ryggen. Jag bara spånade. Bäst som ni kan. Husse. Nej, hänger dess. Ja, jag spottade en enemy soldier. Over. Fortfarande på höger. En pushar ner från trappan där. Brom. Enemy soldier spotted. Kolla mot den. Ja, han springer med i ryggen. Kan man ta ut baracken? Han är i ryggen alltså. Han är skadad. Där jag dog. Alltså vi måste springa med ihop alltså. Och vi måste köra en 4-1 tror jag, för det funkar inte nu. Nu är vi för utspridda. Ja.
Jag bara spånar, sen bara springa alla där, jag vet. Jag hoppar någon över till den här skåpen. Yes. Nu är helt omringad i två flesta. Han kommer höger. Ja, de är runt. Sidan. Jag byter perks. Jag fick en i bakom, baracken. Bakom. Aj, aj, aj. Fan, han knivar mig. Jag tror fortfarande måste trycka från flera håll. Nej, jag tror inte, för de håller oss från flera håll och vi kan inte resta varandra, vi bara dör och dör och dör. Jag tror nästan där Rosvall är bäst. Nu är det typ tre som går ut från här mitten. Det är två till höger där Rosvall. Vi måste ta oss med till höger tror jag. Ta över den. Mm. Just nu är vi helt låsta. Vi måste ändra på någonting. Mm. Han är på bron. Alltså nära Wallberg asså. Oj, nu är vi helt. Ah. De har sagt, sluta trycka nu helt. Spåna inte om på varandra. Det funkar inte. Vi måste trycka alla från båda sidor. Vart ska vi spåna? Vart ska vi trycka då? Höger. Jag spånar på dig då. Ja. Rosvall håller då så han slår bakom han. Vi ska se om vi kan gå upp och ta dem. Han kommer bakom. En är mitt på flaggan. Han är spottad. Rosvall, nej, de, det är två där. Jag tog mig direkt. Det är två där uppe vid Rosvall. Och sen är tre som håller där borta. Vart ska vi spåna? Alltså, se och höger typ. Och stå ut höger. Jag bara springer och dör nu, så jag... Ja, jag har med. Jag är uppe i hus där. Ska vi köra två och gå på höger, eller? Nej, alla går på höger. Ja, men vi tar oss inte över dit här från C. Nej, men det är för att vi ska in, vi får liksom springa runt bak i hela vägen. Vi får ta den tiden, för just nu bara tappar vi ticket som fan. Ja, ja. De har förlorat 10 tickets, vi har inte gjort någonting. Vi måste göra något drastiskt nu. Ja. Ni kan ju spana på mig. Ja, vi är vid dig nu. Vi är vid dig. Har vi en RPG här? Nej. Jag ska pressa han där uppe. Han är uppe på taket. Mm. En är ganska nära på C nu. Har vi någon på C? Den där. Jag spanar C och håller. Vilken är bakom? Bra. Fick den andra. Jag ser han på C. Det är en till nära där. Jag spottat han på C. Bra. En mål ser jag. Ska vi trycka B nu istället för A eller? För de kommer spåna om A nu. Ryggen på det då? Nej. Nu är de inne på C. Får vi se eller? Hur går det då? Hur många är de? Ah, jag fick han. Jag tror bara en. Är vi till vänster? Ja, ah, en. Nu ser honom. Jag fick en inne på B. En inne på barack. Han sprang ner nu. En från höger också. En barack fortfarande. Högt upp på högen. Ja, två stycken där. Ja, ah, det kommer flera. Måste nog ha en kring där uppe. Vi måste spåna, ta Rosvall. Spåna på Rosvall istället. Byt skåd någon. Yes, jag fick så. Okej, jag har fått gott om grafikbuggar. Ursäkta när jag ska komma innan match. Han ligger bara, det är någon ryggen också på dig. Du skjuter ryggen. Han är rätt tidigt där. Du skjuter ryggen igen. Nej, jag dog. Jag fick på två ner. Det är trappen. Ja. Är det resa eller? Nej, alltså det är över kattvåken igen. Fick en till. Bra. Fick han baracken nu. Catwalk. Catwalk. Jag dog. Ja, förlåt, men han skottas ut. De är fortfarande där uppe på catwalken. Ända på bron. Håll dem en stund, kan jag gå och ta han. Håll, nu ska du till. Han sprang ner. Han hoppar ner. Jag springer över catwalken. Det är två där nere nu, helt en kanten. Jag fick en då. Jag fick en med A. Fick en med Oscar. Bra. Hoppa in på B-flaggan. Akta baracken nu, bra då. Fick en barack. Jag sitter, jag ligger på B-flaggan. Fan.
mot dig perfekt. Bra perfekt. Ja, tog honom. Från respons, de kommer ju vara vid barack. Nej, här är han, nedanför barack. Till höger där. Bortom bilen typ. Ja, han är bra. Jag fick han. Dog han eller? Ja. Ja, han dog. Jag går ut på högen till perfekt. Och en på bron. En är uppe på catwalk. Bra. Bron är död. Han är borta va? Bra. Jag försöker komma upp och resa uppe på catwalk. De är sed. Tryck av. Tryck 3 och vi... Jag spånar C. Jag måste ta flaggan. En är på bombtak. De är på flaggan. Hur många är de? De har ner kommit i rygg på den. 2. Håll därifrån så går jag i ryggen. Jag går i ryggen på dem. Jag till. Rätt. Ja, de kommer där. Jag kommer också till scen. Kan någon spåna på mig och ta min spot? Så inga ammo kvar. Va? Nästa man som dör spåna på mig. Yes. Jag spånar på hela dem. De har flaggan nu alltså, ser jag. De kommer bra, in på det. Jag trycker den här. Bra. Jag tror att du skulle vara kvar där. Vad sa du? Tanken var att du skulle vara kvar. Det är inga ammo. Jag kan inte hålla här okay. längre. Här, bakom. Ja, de tog mig. Men jag tog två. Fick han. Bra. Jag spånar någon till där. Bra. Eller? Nej. Fick jag dör typ. Spåna B bara. Ja, jag går till B nu, Skar. Ja, en sticker långt vänster, långt våran höger. Okej, okay, jag ska se om jag kan hitta någon. Jag tar ut den här. De är på B nu. Jag går upp på catwalken. De är bakom lastbilen. Oh, det är han här nere. Nere perfekt. Nere mellan A och B. Jag fick två på... B. Eller C och B menar jag, perfekt, bakom dig. Det är i ryggen, det är i ryggen. Bra, det var han. Kan du komma på rest? Jag går upp på C, alltså de har någon, det är någon på C, Rosvall. Kan du komma tillbaka? Jag går tillbaka. Jag bara spånar om på honom. Wallberg står uppe på huset till vänster. Jag går bara rakt upp för trappen. Ja, så tar vi dem från vatten, så tar. Jag tror de är två stycken. Det är en här hos mig vid containern. Jag ser, han är död. Det är en till som skjuter från. Han är bakom huset. Stå där. Jag tittar. Det kan. Bra. Han sköt mig från liksom högersidan. Det kommer mot benet. Yes. Ah, han låg här. Han. De är två där nu. Ute hela land. En uppe är på B. En ligger på B. Okej. Okay. Vadå? Han ligger på lastbilen. Nej, de är flera på B. Jag dog. De är två inne vid lastbilen. Och en ute på högen. Ja, jag fick en på lastbilen och sen var det en ute på högen. Yes. Någon på bron eller nåt? Det är två vid lastbilen där jag skjuter på dem. Jag spannar skar. Bra. Det är två. Bra. Tror jag är där vi är. Ja, nu. Jag går upp på högen här. Nu vänder vi räg va? Nu vet vi hur banan funkar. Ja, det gör vi. Det är ju så alltså. Var ska vi stå någonstans? Ah, fitta. Jag måste ta baracken. Två långt till vänster där. Två långt till vänster där. De kommer ta över baracken. Ja. Ja, jag fick en. De kommer resa honom. Ja, någon måste springa baracken. Osvald, de är här på vänster sidan. Vi ska trycka dem. Tror jag. De kommer en på höger också. Jag hoppar ner ändå. Det är en övre. Han är i barack nu. Den övre. Jag hoppar ner till vänster. Med vänsterkanterna. Han fick mig ner för catwalk. Han är jättestor uppe. Ja, de är fler där. Förbannat. De var där nere. Det är nere på B fick mig. Var fick du den där livet? Spana inte mig. Spana mig också. Jag spanade perfekt. Spana mig där nu, så försöker vi ta barack. Nej, jag dog. Det är en vid bilen, vid catwalken, högra sidan. Är det så? Han är fortfarande där. Skjuter långt från vänster nu. I ryggen på er till vänster där nere. Oh, de kastar granater på mig. Jag vet inte vad fan de är. Det är någon ner till vänster vid bron där. Fan, men om du pushar bara så håller han där. Rosvall, kom hjälp mig här. Ja, de är två stycken här vid mitt liv. Jag såg en nere. Ja, jag fick en hand där nere. Kastar granat på han där uppe. Du får spana på mig, perfekt. Ja, han spånar en sak. 3 kvar. Han suger.
Jag står på. Aj fan. De har sprungit förbi dig. Ja. Alltså jag tog sprang, satt mig på. De kommer ju komma hit snart. Men jag på någon foto. Ja, han fick mig i barack. Okej. Okay. Han är inte vid barack utan han är nedanför, lite till vänster. Ja. Håll flaggan, jag går upp här. Jag ska gå bakåt. Hon har på C ni två. En är rakt på mot bomben, han är under bomben. Fick han under bomben? Det är en långt till vänster också, en långt till vänster också. Lagom håller du lite längre bort på C då? Eller ska jag gå dit? En kommer i trappan här, en trappan. Får du två som jag fick det kommer en bit upp trappan. Nej, så måste vi bara tre väl in. Två nere. Det är en över dig, en bombtak, en bombtak, en är skadad. Två bombtak tror jag. Jag ser inte. Och det är fler bombtak. Det är en till där, två bombtak tror jag. Bra. Det kan vara en till. Nu måste vi, de har släppt baracken och grejer tror jag. De är vid mitt lik. Det är en pushare på höger, perfekt, de höger dem nu. Det är många på nu. Det är ja. Många på nu. Det är många på nu. Ja, baracken. De måste ta, Danny kan du ta B ni, kanske? Ni måste eller? Gå in på B någon av er. Ja, måste gå in på B. Nej, jag stannar kvar på då. Jag stannar kvar då, spåna inte på mig. Swappa squad och spåna. Ja, swappa squad nu. Mm. Jag swappar. Kommer på bron ovanför här. Bronfästet. Jag tar cover. Du måste ha någon på flaggan då. Jag tror man att ta hand bara. Jag spånar Daniel. Trycker du in? Okej, ja. Ja, du trycker in. Ja, han är... muren på höger. Han hoppar ner. Har du koll på han på tron eller? Nej! Bannat. Ja, skön. Jag spånar på någon. Jo, det är inte stan. Echt var. Det är två stycken på A nu eller? Det ska vara två där så. Ni borde kunna få B. Ja, den tickar uppåt. Jag spånar perfekt. Spån i B eller? De kommer vara mycket längre. De pushar förbi nu. Ja, mycket längre höger kanske. Det låter som att det var någon höger till också. De är längs högerkanten ute. Håll igång rest nu förresten. En kommer längs. Långt på höger. En är på catwalk. Catwalk är död. Bra. En långt på vänster också här. Kan någon backa lite mot C? Ja, jag backar. Jag tar en som är längst på den. Jag fick han, Oskar. Okej. Eller vi dödar mitt bussen där vid B-tog. Ja, jag såg den. Det är många där i det området. Nu är det två stycken med kattbåken på deras brofest. Det är tre stycken där. De har fått ner den. Två ner i flaggan. Jag fick han nere. En sitter där nere också. Det är bra. Då är det två där uppe också. Nästa man som dör måste spana på mig. Jag trycker mot höger brofaset. Bra Daniel. Jag håller vänsterkanterna som kommer förbi. Jag går upp lite. Ah, en bakom mig här nu. Han går mot C, men jag spånar på C. De är på C. Ja, de är på C. Ja, okej. Vi kan någon gå dit och hjälpa till eller? Ska vi trycka A? Någon måste spana på mig för om vi tappar brackorna så är vi ganska körda. Jag har inga ammo kvar här. Okej. Okay. Mm, men ni två går på A så täcker vi B. Jag spottar på A. Bra för dig. Står du? Du som är här Daniel, kan du stå på flaggan så går jag med. Jag skjuter på dig bakifrån. Jag skjuter mig från C. Ja. Där kommer ner en mot dig, han är spottad. Ser du han kommer på högerkanten, lagom. Om man stannar flaggan då. En är under dig. Okej. Ja. Var är han då? Han är där. Nej, där! Han är mitt mot dig. Mitt vita bilen, han kommer rakt mot dig. Han är skadad som fan. Han ligger där. Tryck han. Jag har tagit ett kit nu, så det är lugnt. Det är en i gula containern här. Nej, det är till, jag fick han. Han fick mig också. Nu får de B. Nej. Eller jag fick en på ben. Blinkar. Var är de, säger ni? Ah, de är två stycken på C. B, se lugnt. Jag spanar ben.
Eller ska jag spana deployment? Det är fort. Jag kommer där. Han tar tillbaka A nu. Ja. Han vet hur många är det. Fick du hålla A? Nej, det var två där. Jag tror det var tre där, eller? Kan jag spana på någon? Jag fick en på A. Jag fick en på A också. Från mig att trycka A nu. Jag ser fler här. Ja, de läser upp. Jag fick en till och det fick en som blev ressad. Ja, de är i bomben. Han. Bra. Jag tror de håller A rätt hårt nu. Ja, jag fick två pers på B. Fan, jag snackar nonsens. Jag tror jag vi tar in en bombhus. Jag tror de spånar om tre. Jag tror de kommer tre på A nu. Tre på A eller tre på C? Jag tror de kommer tre på A och två på C. Vi borde försöka ta tillbaka C. Ja, nu har ju de två baser och vi har bara en. Ja. Jag tror vi ska ta C. Okej. Är någon på väg mot C? Ja, jag är från bas till C, men jag är helt ensam med squad, så jag kommer inte kunna göra så mycket. Det är inte så mycket, vi hinner inte. Det är inte tillräckligt med ticket på. För att ta den. Är det bättre att försöka? Jo. Du måste ta en flaggan i alla fall. Ja, de håller från... Två ah, från ryggen. Helvete. Ja, tre stycken som står där. Jag släpper. Ska jag gå av eller se? Ja, det är fyra stycken som har sökt döda någon. Vi behöver ju inte spåna om perfekt. Spelar ingen roll. Nej. Yes, men nu vet vi hur vi ska göra i alla fall till nästa runda. Ja, men just det. Vi vann den här mer än vad vi vann första runden på Metro. Men vi kom in i matchen med i slutet.